kran. Det smäller i golvet, det blir hål i golvet. Hallå, hallå! Och en av våra egna produkter som har varit med 11 säsonger, Mia! I bilen det här året. Men han är lika snygg för det, för han sitter och kollar sig i spegeln hela tiden. Snygg pingen, kuné! Check på 35 000 kronor till klubben. Allt vi brukar göra, jag tycker det här är ashäftigt. För nu är vi så jättemånga här. Vi ska för våra svenska mästarinnor utbringa ett fyrfaldigt leve. De lever hip hip! Hurra! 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 Så där ska det låta! Du är härifrån. Ja. Och så bor du i Södertälje nu, va? Fantastiskt! Ja. Men hur känns det att komma tillbaka? Jag menar, det här är ju världens bästa stad. Ska du inte flytta hit? Nej, det vet jag inte. Jag kan inte svara på den frågan just nu. Ja, men du låter... När du kom hit, trodde du första säsongen att ni skulle vinna SM-guld? Ja, säkert. Säkert? Okej, okay, vad är din inställning? Nej, när du kom hit då var det inte alltså, jättesatsning. Men nu de senaste två åren med SM-guld och allt. Alltså, hur känns det att vara Katrineholmare? Ja, det känns helt fantastiskt. Jag var alldeles stolt som vi fick och... Ja, underbar när hon jobbade för att ni också var glada idag. Det är fest på er också.